Malin, upptaktsträff, mycket prat, alla berättar sina målsättningar. Hur känns det att komma hit som regerande mästare? Jo, det är häftig känsla. Vi hade ett fantastiskt år förra året, så att det är häftigt att komma hit som vinnare. Mm. Tankarna nu, bara några dagar bort från premiären? Det ska bli hur kul som helst. Det känns som att det känns i kroppen att det är på gång. Och det, nu hade vi Supercupen i helgen också mot Örebro, så att det känns som att man är igång och det känns som att man är ganska redo för säsongen. Hur skulle du beskriva försäsongen? Hur har den sett ut och på vilket sätt är ni ett starkare lag i år mot i fjol? Dels har vi vinnarkänslan som vi inte har haft innan i Malmö, som jag tror är jätteviktigt för självförtroendet att ta med sig in i den här säsongen också. Vi tappar två fantastiska spelare i Therese Sjögran och Pavlina, men jag tycker vi har fyllt på oss. Alltså, som det blir så många andra gånger så tycker jag att det är många andra som har tagit ett mycket större ansvar redan. Vi har gjort en jättebra försäsong, vunnit alla matcherna, jag vet inte målskillnaden, men den är jättestor. Så vi har jättefint, alltså gott självförtroende när vi går in i serien, och jag tror det är viktigt. Ja. På träffen här, det får röstas om vem som ska vinna. Malmö tippas försvara SM-guldet. Spontan reaktion på det? Nej, men det känns väl rätt. Jag tippar också oss som vinnare, så att det känns väl kul att de andra också ser oss som potentiella vinnare till detta året också. Ingen stress? Nej, jag tycker inte det. Jag tror att den största pressen kommer från oss själva. Att vi har så hög mentalitet nu och vi vill se gärna framåt, ännu mer framåt än förra året. Och så har vi Champions League att se fram emot också. Det är viktigt att även där gå in med bra självförtroende, så att starten på Allsvenskan kommer bli hur viktig som helst. Vad krävs då, tror du, för att ni ska kunna försvara titeln? Hårt arbete, framför allt. Och såklart lite flyt. Vinna toppmatcherna, som kommer såklart bli fler detta året med tanke på att det är många som har värvat bra. Och sen ta poäng i de matcherna man verkligen ska ta poäng. Ja. Att sitta i positionen när man är det jagade laget, i fjol kanske ni mer jagade och sen då var i toppen och mer skulle behålla. Vad kan man dra för nytta av att vara det jagade laget, tror du? Att vara det jagade? Mm. Alltså jag tror respekten framförallt. Att man ändå bär med sig det in. Folk vet om att vi är ett bra lag och att vi är slagkraftiga även detta året. Så att folk har den respekten, tror jag, att man ska spela lite på utan att det blir till en överdrift. Framförallt. Om du tittar till, som du säger, betydelsen av att veta hur det känns att vinna ett SM-guld. Jätteviktigt. Vi har aldrig haft vinnare i princip, eller några fåtal från utländska klubbar, men aldrig haft riktiga vinnare förr. Och jag tror det är en morot igen att nu har vi fått känna på den känslan och stå högst på pallen. Och man vill ju dit igen, såklart. På vilket sätt tycker du att har du utvecklats som spelare under året? Jag tycker att jag har utvecklat mitt offensiva spel mycket. Och det är det jag jobbar vidare på också, för att jag vet att jag har en bit kvar. Sen är det väl spetskvaliteterna jag tycker att man ska ta tillvara på och inte fokusera så jättemycket på det man är dålig på egentligen. Jag tycker jag har mognat som spelare, om man ser att det kanske 4 år bakåt i tiden. Då jag i princip bara gick in och smällde på och hur det än ser ut. Lite mognat i det och kanske inte dra på mig sina onödiga frisparkar och straffar sådär som jag gjorde innan. Ja. Du nämnde det själv, ni har förlorat några spelare som var med i guldlaget i fjol. Däribland Therese Sjögran som kommer tillbaka i höst. Men hur svårt blir det att ersätta henne? Har ni hittat lösningar? Alltså, ersätta henne som spelare tror jag inte vi kommer kunna göra. För att hon, alltså, det är en världsklassspelare. Så det tror jag inte vi kan göra rakt av. Däremot så kanske vi får anpassa vårt spel lite grann till de nya spelarna vi har, satsa lite yngre. Fischer kommer få ta ett mycket större ansvar än vad hon gjorde förra året. Så det läggs på lite fler spelare, men ersätta henne rakt av tror jag blir väldigt svårt. Vad vill du se att ni spelar för typ av spel? Rolig fotboll, där vi rullar mycket boll, där vi är spelförande. Kommer till mycket avslut, såklart jag har många mål. Men där vi är ett spelförande lag med mycket boll på marken. Till sist, finns det någon spelare i laget som du vill höja en varningens finger för i det 2011 års upplag av Malmö? Jag har inte hunnit se jättemycket av henne, men jag tror på Sara Björk Gunnarsdottir nu som kommer från Island direkt. Har bara sett henne en vecka i Turkiet i princip, men hon imponerar stort på mig, bara 20 år gammal. Och till sist, premiärmatchen, vad säger du? En tuff bortamatch mot Örebro, men såklart så tror jag på vinst och det är det vi går för.